Jag ska berätta om min pappa som också är pirat, som har rest runt hela jorden, ja på alla de sju hav. Men nu så är han gammal och han har gått i land och spanar över havet från sitt hus i Vejbystrand. Han säger aj, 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 oj, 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 oj. Från hamnen varje morgon hör man hur han knyr. Han säger aj, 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 oj, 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 oj. Jag vill ge mig ut på äventyr. Gamla minnen från resor han har gjort. Jag har brottats med en bläckfisk, säger han och skrattar stort. Klarat stormar på Atlanten, ja till och med en haj. Har bitit mig i benet så att byxan min blev paj. Han säger aj, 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 för Helge får åka med en tur. Vi seglar ut på havet så han inte ska vara sur. Nu närmar vi oss hamnen där han ska hoppa på. Lyssna får ni höra hur ljudet låter då. Oj, oj, oj. Från hamnen varje morgon hör man hur han knyr. Han säger aj, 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 oj, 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 oj. Jag vill ge mig ut på äventyr. Jag vill ge mig ut på äventyr.